Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Idag är det fredag, jag ska spela in söndagsångest på en fredag. Alltså förstår ni, det är ju katastrof. Men i förebyggande syfte för er kanske. Så jag ska träffa Felicia Aveklev idag. Jag hittar en outfit på mig, jag fick ju hem ett bud för Coca-Cola Zero. Så jag tänkte faktiskt, i och med att Coca-Cola är sponsorer för det avsnittet, så tänkte jag nog ta på mig en sån jacka, jag fick en bomberjacka. Och sen hämtade vi upp Felicia. Jag har ju börjat, alltså tanken med söndagsångest var ju från början att jag skulle köra runt och typ så här, kanske åka upp och hämta någon mat och så vidare. Så att jag tänkte att idag så ska vi faktiskt bara så här testa lite, så att ni också får ett smakprov på hur det kan se ut. Så det ska vi göra, så vi ska åka till en av mina favorit hamburgerrestauranger, Rockin' Grill, som ligger i norra Djurgårdsstan. Så att det blir kul, det blir lite rörligt när man kör och så vidare, vilket jag tycker är nice. Men så ni får hänga med idag. Ikväll så är det ju Olli som står på schemat. Vi kör väl en helgvlogg där liksom. Låter det bra hörni? Alltså shit vad irriterad jag är. Alltså det är alltid någon strul när jag ska hyra de här jävla bilarna. Så att nu har jag liksom stått i typ 20 minuter. Först kom jag inte in i garaget och nu är jag inne i bilen. Men då ska man dra ut den där jävla laddkabeln. Och den funkar ju inte. Men det var bra, därför Felicia skrev till mig. Hon bara, det gör inget om du blir lite sen. Så att det var ju bra. There you go Felicia. Vart fan är utgången då? Övre, nedre. Hatar att köra i garage. Jag har typ lite fobi för det. Men skämtar de eller vart kör jag ut? Alltså det finns ju en risk att jag kommer få ett psykbryt hörni. Alltså jag håller på att tappa det. Jag kom inte ut från garaget först och det var... Man fick ringa kundtjänst och... Alltså hörni, om det är någonting jag hatar så är det när inte teknik fungerar. Jag håller på att tejpa fast min kamera så att vi kan köra. Så nu har jag precis släppt av Felicia, eller jag har inte släppt av henne. Hon ska springa till sitt Loud-kontor och hämta produkter till mig, alltså hur lyxigt. Och vi har haft det så trevligt, vi har ätit Rockin' Grill, vi har druckit Coca-Cola Zero. Hon har fått lite roliga saker från Lyko. Och som sagt, det är fredag nu. Jag ska hem, ladda kameran och, eller först ska jag lämna bilen. Och sen, hörni, då är det bara att svira om för en fredag på Olli. God morgon hörni, alltså mina rullar ser olika ut varje gång. Men jag har liksom inte så stor koll på vad jag gör. Jag fick ju lära mig igår av Felicia, men jag måste köpa så här större rullar. Stella och Hanna skrev till mig igår och frågade om jag ville följa med på en brunch idag. På Jacqueline's heter det. Det är samma ställe som vi var på Marcus och Martinus privatfest. Har ni inte sett den videon så har ni den här, så in och kolla. Det jag antar att... De har ett syfte med den här brunchen. Nicole ska också med. Och hon sa att Stella hade sagt typ... Men de har typ ett syfte med det till Ördis in the City. De ska väl göra någon poddgrej. Inte att de spelar in, men de ska väl göra typ utmaningar. De håller på med mycket sånt där liksom. I och med det deras podd. Som för övrigt är helt otrolig. Det här är ju typ mitt värsta. Alltså förlåt, men att hänga med Hanna Friberg. Jag dock, alltså jag bryr mig noll. Ni vet såhär, när man ska iväg på saker. Om man ska på event eller om man ska på något fest. Då brukar alltid folk så här. Om jag ska gå dit med någon. Då brukar de alltid skriva och typ, vad ska du ha på dig? Alltså bara en kväll på Olli så skriver folk. Vad ska du ha på dig? Man bara, alltså I don't know. Jag kommer så stressa i sista sekund liksom. Om mest troligt kommer det bara bli någon t-shirt. Och ett par oversized jeans typ. Men nej, men Hanna är ju verkligen, alltså hon går ju all in alltid. Jag skrev till henne igår, jag bara, hur fixad kommer du vara? Hon bara, jag vet inte. Alltså hon är ju liksom piffad från topp till tå jämt. Så man känner sig alltid väldigt, väldigt underklädd. Men det är alltid lite så, alltså hörni, Felicias palett som jag fick igår från Loud, I love it. Ja, jag har ett litet issue också. Jag hade möte med Oliver och dem, alltså på Olli. Alltså så här, att jobba med det jag gör, det kan många tycka är så här. Men gud, kan man ens kalla det ett jobb liksom? Och folk är så här, ah, men gud, vad jobbar du med? Du äter en middag på Olli. Nej, jag kan berätta för er exakt vad jag gör.
Dels så är det ett jävla pre-work. Så att på veckan innan en helg, eller alltså så här, jag sitter ju konstant, alltså jag får kanske, jag vet inte hur många DMs, men det är jättemycket folk som skriver till mig. Och det är också, oftast folk jag känner som skriver till mig och bara, kan man komma till Olli, bla bla bla, kan vi vara så här många och äta? Och så fixar man det. Så att jag sitter ju hela veckorna och bokar in bord, drinkbord och så vidare liksom för helgen. Ja, men som igår till exempel, då var det en som jag kände som hade bokat in 6 personer. Och det är ganska svårt för mig att lösa 6 personer på typ en fredag eller lördag. Alltså så här, restaurangen är ju alltid fullbokad. Men och så kämpar man som en gnu för att få till det. Och sen skriver hon till mig typ 3 timmar innan hon skulle ha sitt bord igår och bara... Och det här är ingenting mot henne, om du ser det här dessutom, så är det här inget mot dig. Nej, men då skriver hon och bara... nu har 4 pers stoppat av, nu är vi bara 2. Det är en jävla stor skillnad. Och då blir det ju också så att om de då avbokar det bordet som de, eller jag fick dem att göra igår då, eller vi satt ju ett annat bord. Då är det liksom, det är en fredagkväll, vi har 6 platser i matsalen ledigt. Det är ju folk, alltså folk, vi har ju väntlista på Olli, men det kanske är liksom lite för kort varsel. Så då stressar man över det. Sen under kvällen, då ska jag se till att det kommer folk till Olli. Så det är, allt hänger på mig typ. Jag ska se till att det kommer massa folk. Nu ser inte jag riktigt klok ut, men vi kommer rädda upp det här sen. Det är ett jävla jobb i alla fall och ett jävla slit. Nu börjar jag ju liksom tjäna så pass mycket pengar på mina sociala medier så att jag kanske skulle klara mig utan det. Och det är väl där jag är lite nu. För att jag känner att det här stressar mig väldigt mycket. Det är svårt att, jag tycker att det är jobbigt att jobba med någon man, alltså Oliver känner jag ju sedan innan. Inte att vi blir ovänner, men det blir så här, när man inte är överens om saker och grejer, men ni vet. Och jag tycker att det är en jävligt osoft känsla. Så att jag är så här, gud, ska jag bara avsluta på topp. Men återigen, jag tycker att det är så jävla kul. Jag är ju ändå väldigt mycket out and about i och med att jag är singel. Men det är också en sån grej. Fall att då kan jag liksom börja gå på typ dejter liksom. På helgerna. Om det är någon som vill dejta mig. Ja, det är satt som man kan mumma. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Vi tar det som det kommer. Alltså jag måste visa er vad jag har köpt också. Ni kommer dö. Nu har ju ni sett redan videon till Elisanda Sången som heter Felicia och Beklev. Oj. Men då har gumman beställt. För att när jag beställer presenter till mina gäster i bilen så får jag även en liten värdecheck liksom. För det är ju ett samarbete. Och så skulle jag ju köpa den där analgrejen till Felicia. Och då hittade jag den här. Till mig, fina jag. Och jag såg bara den här, men jag var ju inne på anal. Så att det är ju en anal beds massage. Hallå? Massager. Jag har inte testat den. Den här ska alltså in i röva. Och det var det här jag menade under den förra videon. Att det här blir lite jobbigt för pappa att se och mormor. I apologize. I don't even like anal. Men det var det jag skulle säga. Att jag är så himla trevlig. Kom och sätt dig. Kom och sätt dig. Jag ska vara kastad. Men ta dig dit då. Vi har ju det jättetrevligt. Nej, jag vill bara vara trevlig. Det här är, det blir, jag tycker det är jättejobbigt. Missförstå mig rätt nu. Jag älskar det jag har sagt till er också. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. För jag blir så jävla glad när folk kommer fram till mig. Men något som är lite jobbigt är, dels tycker jag att det är svårt att så här, ja men är jag ute med mina kompisar till exempel som jag var igår. Och så kommer det fram någon eller några och vill liksom berömma mig. Då blir jag ju så här, men gud tack så mycket. Vad har ni gjort ikväll? Alltså så här, stå och prata lite med dem. Men jag kan liksom inte, för jag känner mig otrevlig då när jag typ, men nu måste jag vidare. Och det där är ju verkligen någonting jag håller på att jobba på. Alltså det är när det kommer till vänner också liksom. Så jag nej, likadant när det kommer till killar. Går. Om du ser det här nu, jag tyckte du var helt otrolig. Så att det här är liksom inte att jag är fake på något vis. Men då kommer vi till V igår. Jag hade inte tänkt att dra vidare igår efter jobbet. Men sen så kom Nicole och joina och vi var bara såhär, men vad fan, vi tar en runda. Så att jag kommer fan inte ens ihåg vilka vi var ett gäng. Går dit, så har min kära vän då, han har tagit bord. Så att jag ska liksom gå dit för att hälsa. Eller hälsa, alltså ja, men hänga lite vid bordet innan jag ska dra hem. Och då kommer fram en tjej som berömmer min YouTube. Och hon står med 2 stycken tjejkompisar som inte alls ser ut att vilja vara på klubb. Så att jag bara, gud, jag bara, ni ser helt redo ut att gå hem typ.
Och de bara, ja men det är vi. Och jag bara, ah, okej, okay, typ så här. Och så hennes kompis bara, hon bara, jag vill inte hem, typ, sa hon som hade kommit och berömt mig då. Och jag bara, häng med oss då. Och det är så här, det är ju inget fel. Det är ju jättetrevligt att säga så. Men jag kan ju inte säga så till alla, förstår ni? Och dessutom, det var inte ens mitt bord. Jag kan inte bjuda in vilka som helst, liksom. Men det hade däremot varit kul. Jag pratade med Nicole om det. Det var ju två stycken syskon från Norrland som vann en utekväll med mig och Nicole. Alltså, kan inte ni skriva till mig på Instagram? För att vi måste boka in den här kvällen nu. Fan, skulle jag komma till det? Jo, och då pratade jag med Nicole om, alltså, hur roligt det hade varit att typ så här köra en hel kväll med massa folk som gillar min YouTube, och alltså då vet de ju vem ni kollar också, liksom. Ja men typ bara, inte vet jag, vi ser att jag jobbar kvar på Olli. Ta en fredagkväll eller en torsdag eller whatever. Och abonnera hela stället, liksom. Och så får alla ni boka in ett bord. Och så går vi ut en hel kväll. Hur kul? Nu min taxi här. Alltså det är värsta vårvädret idag nu. Sorry att jag är sen, tjejer, men försök att stoppa mig när jag är en hard working woman. Problemet är att allt låter gott, liksom. Omeletterna känns ju också, låter ju också super. Jag älskar att du bara, rekommenderar så går igenom hela menyn. Du bara, så tornet är på plats. In på en snabb skål innan den dör. Stella, det rinner i slut. Kan man få lite lugn och ro? Alltså jag har aldrig varit blekare hela mitt liv. Idag är det tisdag. Jag skulle egentligen vlogga igår. För att igår så hade jag bjudit med Chris, Johan och Fredrik. Det vill säga, det vet du. Det vet du gänget då. Så att jag hade bjudit med dem för jag hade fått 4 VIP-biljetter av Bojan till att gå på. För det var i Sverige, Albanien. Jag trodde att jag hade, att det var fler biljetter, för Bojan sa bara till mig, bara, säg bara hur många du vill ha. Så att jag hade ju typ frågat Nicole, och jag menar, så vi var ändå ett gäng som skulle gå, liksom. Nu var det bara 4 biljetter, och jag vet inte, jag tyckte typ det kändes, eller jag ville ju gå med grabbarna också, jag tycker att de är asnice. Men ja, det blev fel att inte Nicole kunde följa med, liksom. Men summan av kardemumman, så jag skulle vlogga igår. Men alltså jag hade en sån jävla skitdag igår, så att det är helt sjukt. Alltså dels så, men oftast så brukar jag mitt sociala batteri vara lite urladdat, liksom, måndagar. Sen så har jag också fått, alltså jag kommer inte gå in mer på det här, för att alltså jag fattar ju inte. Alltså folk som är around me, de klagar ju typ ibland på att jag typ så här säger saker i min vlogg. Även om jag säger något så att ingen fattar vem det är, så kan de bli så här, men alltså Malin, så här, ja ni fattar, det kan vara allt från killar och, men alltså vet ni vad, håll käften, där är min kanal. Nej jag skojar, men så att jag var typ lite nere igår, för att en person som jag verkligen tycker om har typ så här, men jag har märkt att de har typ såhär tagit lite avstånd från mig, eller vad man säger. Och jag har inte fattat varför. Alltså det är det här jag hatar med den här stan och den här branschen. Alltså såhär, och folk måste sluta tro att jag är en person som såhär vill starta falska rykten. Eller typ såhär, ja men typ sprida dålig energi eller ljuga om saker för att typ såhär sätta mig in hos folk. Alltså jag är verkligen såhär, i den sekunden jag träffar en person, och det spelar ingen roll om jag vet exakt om det här är en superkreddig person, whatever. I den sekunden jag märker att den personen inte är så här, oj vad är det här för härlig tjej, vad härlig energi hon har, då backar jag och typ vill inte ens prata med dem. För jag vill liksom, jag vill inte behöva tjata mig in. By the way, alltså hur kan folk vara snygga i det här jävla hårbandet? Alltså jag ser ut som liksom de tre vännerna och Jerry. Alltså, nej men så att det är så här, jag gör inte det, utan det är så här, om ni gillar mig,
här är jag liksom. Gör ni inte det, då kommer inte jag liksom försöka få uppmärksamhet eller säga någonting som gör att jag blir mer intressant. Alltså never in my fucking life. Jag vill vara med folk som gillar mig och vill vara med mig. Resten skit i. Så det är likadant när såna här saker händer, att folk blir typ så här besvikna eller ledsna eller på mig. Har jag gjort fel, då är jag ju verkligen så här mån om att bara hallå, förlåt, liksom be om ursäkt. Men om jag inte tycker att jag har gjort något fel, eller om jag inte vet ens vad jag har gjort för fel, som det är lite i det här läget, så blir jag lite så här: ja okej då liksom. Jag är för gammal liksom för att typ jaga relationer, förstår ni vad jag menar? Men summan av kardemumman, då är det då någon som har sagt till den här personen då att jag har sagt en sak som verkligen inte stämmer liksom. Jag har inte sagt något, alltså jag har inte sagt någonting dåligt om den här personen ever liksom, vad jag vet. Ni vet när man allting bara sugs ur en, och så här, dels så börjar jag ju toktänka typ, men vänta, har jag gjort något? Alltså förstår ni? Ni vet, jag är så jävla trött på drama. Förlåt, men jag är 32 år gammal. Jag försöker bara få mitt liv att funka. Alltså förlåt, men den här låten, jag blev helt tokt på den. Let's go girls. Alltså vem är jag? Alltså jag slår ju på den här låten och går, alltså på gatan, och bara I'm feeling alright. Men alltså jag är tönt. Men i alla fall, så det har tagit fett mycket energi av mig. Och det var något som fortfarande var såhär, ja men jag var helt lost igår typ, plus att jag var lite urladdad. Så att ja, det är därför jag inte har tagit upp er förrän nu. Så I really do apologize. Idag är det som sagt tisdag. Igår var vi på fotbollen. Sverige sög röv. Jag blir så jävla trött att man går och kollar på professionella fotbollsspelare som liksom, det händer ingenting. Det är liksom, bollen är mitt på plan, alltså i mitten av plan, och den liksom, jag fattar inte. Så tråkig match, men roligare sällskap. Just det, den här skulle jag visa upp. Jag valde ju till Felice Aveclés beställning från Lyko, så valde jag ut produkter till henne. Och sen så har jag ju en summa själv att beställa från. Hon älskar Ole Henriksen, så att jag har då beställt hem den här. Det är en nattkräm typ, som är firming night cream. Den var ganska dyr, men jag ska testa den. Jag är så inne i en sån här period nu, när jag bara vill liksom moisturize. Alltså så här, det ska vara återfuktat, och jag vill liksom ha det här otroligt härliga glowet. Nu är det en timme och en kvart kvar tills jag ska vara på. Idag tisdag, jag har ju tagit på mig som sagt, så jag jobbar ju med Vilket liv, den tv-inspelningen. Så det ska jag jobba med, och det är ju hela jävla dagen. Imorgon ska jag spela in Söndagsångest med Bojan Djordjic. Alltså, kung, älskar honom. Vi har känt honom ett bra tag nu. Stackars er, nu höll jag på att glömma. Jag fick hem ett bud från Anastasia Beverly Hills, eller Anastasia eller vad man nu säger, med läppprodukter. Så jag håller på att testa ena kombon. För jag fick ett genomskinligt och så det där. Ska jag blanda de här eller bara, vad är tanken? Alltså hörni. Jag gillar ju verkligen Bryce från Kaja. Den typen, alltså den färgen gillar jag mest. I don't like it. Eller? Kommentera, vad fan tycker ni? Förlåt, det var jättedålig marknadsföring, men man ska väl vara ärlig när man får hem produkter eller? Nej, men jag tänkte att vi, jag tänkte säga att vi skulle gå förbi Sara. Jag såg en sån jävla fin bomberjacka därifrån som jag ville köpa till Jamie. Och jag åker upp till Norrland i helgen, eller på torsdag, på skärtorsdagen. Så att då tänkte jag, jag ska dels köpa ett påskägg till honom givetvis. För, nej just det, han får inte äta godis då. Trams. Då inte godis. Nej, så jag tänkte då går jag in och köper typ det, och sen så även ett påskägg. Men nu insåg jag att klockan är mycket, så det hinner vi inte. Så att vi klär på oss och drar mot Oscarsteatern. Alltså, så jävla typiskt mig. Så jävla typiskt mig. Nu hade de ju tydligen skickat ett mesta. Ni kan komma 13:45. För att schemat har ändrats. Och det här läste ju inte jag. Så nu har jag varit här. Så nu har jag 45 minuter och tänker jag, det blir perfekt. För jag är som sagt på Oscarsteatern. Då tänker jag, då går jag upp till Drottninggatan och går in på Sara, så får vi det gjort ändå. Fan, det kanske är det här man ska göra. Säg 45 minuter tidigare till mig, för då kommer jag tid liksom. Fan vad sjukt, vad jag också på det där då.
Det var någon jag kände i bilen som såg att jag skulle vlogga. Fan vad pin. Jag tänkte köpa snus, men nu fick jag lite feeling på en korv också. Ja, men du är sugen, du är lite hungrig. Ja, lite hungrig, precis. Undrar vilken... Det finns lite ja. Det finns... Vilken skulle du säga är godast då? Men om du gillar stöd, då tar jag Diablo. Vet du vad, jag vill ha en kokt korv bara. Det var det du. Alltså, fuck vad gott. Kolla vad jag hittat. Alltså ett gulligt litet sånt sätt. Med, ni ser materialet. Alltså, en sweater. Och en jeansjacka. Alltså jag måste skaffa barn nu. Nu får ni följa med mig. För att jag ska försöka hitta en steamer till Petra Marklund. Borde finnas. Men först måste jag hämta byxorna. Vart tar du byxorna då? Jag tänker jag går... Petra, ska jag ta dem? Vill du byta så kan du... Ja, ja du har på dem. Men det är ingen stress. Jaha, men jag kommer ihåg att vi såg sig. Men alltså vet du vad det sjukaste var? Nej, jag kom på det. Vart fan var vi? Alltså jag vet inte. Vänta, säg ingenting. Jag var du tjalat? Vart var vi såg? Ja men jag vet inte ens vad det heter. Är de klara? Ja men perfekt. I grab them. Kommer Peter upp hit nåt? Nej, Peter kommer... Nej, och han kommer precis innan han börjar. Ja, så vi behöver inte vara oroliga för hur vi rör oss. Nej, här kan ni röra hur mycket ni vill. Och samma green room. Ja, då ska vi se, har vi fått med oss ett par byxor som ska steamas. Nu är vi snart igång. Ja, det står här på mitt lilla stativ. Ja, du har där under. Här. Ja, eller jag ska bara filma när jag tar en liten tugga av maten här. Du vet. Är det inte det? Jag tyckte det var ganska god. Nej, alltså verkligen inte. Jag kommer inte se vart den är ifrån. Fuck dem. Sån hat kärlek och jobba till. Nej, jag bara är kärlek. Men alltså, dagarna är så långa. Alltså förlåt, men det här kommer låta så äckligt. Men alltså, det är, jag har aldrig fotsvett. Men efter att ha jobbat ett sånt här pass så har jag fan fotsvett. Det är inget nice. Alltså, jag hade då bokat in ett träningspass idag på E-Night. Hade bjudit med Viktor Frid, en vän, och Amanda Engstrand också. Ställer klockan på 6 som jag gör. För då kliver jag upp 6, tar min medicin, sen lägger jag mig i sängen igen. Och typ ligger och drar mig, kollar lurarna, men ni fattar. Nej. Vaknar, tar min medicin, tvärdäckar. Alltså jag är ju oftast helt slut efter att ha jobbat tv. Såsom, för jag somnar inte först typ 1:30. Somnar om. Jag kommer ju ihåg att jag hört den där jävla veckan ringa liksom. Nej, men jag snosar. Till slut kollar jag på klockan, jag trodde klockan var 7:15 då. Nej, det var 07:45. Jag bara, vänta, vad är det som händer? Det är en kvart kvar tills passet börjar liksom. Det börjar 8. Och jag ligger i sängen, vet, jag har precis slagit upp ögonen. Så jag bara skriver till både Victor och Amanda. Jag bara, jag kommer inte hinna. Det är helt omöjligt att jag hinner ner på en kvart. Och ska byta klä på mig, borsta tänderna. Alltså hörni, ni vet hur man plockar poäng. Alltså ni vet, belöningssystemet. Alltså så här, jag bara, jag vet hur bra jag mår efter träningen. Jag har fått dit 2 stycken av mina vänner. Jag bara, jag ska spela in med Bojan sen. Jag vet hur bra och pigg jag blir om jag tränar. Så jag hoppar upp ur sängen, på med kläderna, kommer ju 5 minuter sent. Men missade ju bara uppvärmningen. Alltså vet ni hur stolt jag är över mig själv? Det här hade aldrig hänt för 3 veckor sedan. Det här är ju bara för att jag typ har kommit igång lite med träningen nu. Jag är så stolt. Jag är så stolt. Och nu mår jag ju så bra. Nu tänker jag, nu måste jag hoppa in i duschen, klockan är 20:10. Jag måste hoppa in i duschen och duscha mig, för håret är helt jävla blött efter det här passet. Så att jag hoppar in i duschen och sen ska jag fixa mig från scratch. Och sen ska vi åka och plocka upp Bojan. Så jag tänker att vi ses när jag är färdig fixad. Och sen så kör vi! Då
Nu står jag utanför bojan. Oj, vad snygg han är, min lilla älsk. Kom in! Du måste trycka in handtaget. Darling! Oj, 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 läget! Alltså, fin Tesla då när man ska hämta upp dig. 35 minuter sen. Så lång du är. 35 minuter sen. Hallå, Bojan, säg inte så där. Du sa att du inte hade 35 minuter sen. Hallå, ska du ner lite med din stol eller? Jag ska, för vem har suttit här? Jag vet inte, men alltså det är så mycket saker jag önskar att jag hade kunnat bett om hjälp. Det är så, kolla. Turn signal light fault. Vi kommer ju dö på vägen, det får hoppas att du förstår. Bra engelska faktiskt. Tyckte du? Hade ni en undervisning uppe i Härnösand? Okej, vad händer med dig? Hur mår du? Det är bra faktiskt. Jag gillar inte när folk är sena. Och 35 minuter är jävligt mycket tid. Bojan, jag skrev till dig. Och sen, jag skrev till dig hela tiden. 35 minuter? Alltså, gud. Alltså, nu får du mig att skämma så himla mycket, Bojan. Nej, alltså du vet att jag har haft panik. Jag måste gå ner. Alltså, du måste ner. Hårfäste nuddar taket. Alltså din nya flippa som inte längre är ny. Men alltså verkligen, vad högt upp där. Nu kom Agnes hit. Det visste inte jag, det ser ut som skit här. Det var inte alls så kul. Alltså bror, en förvarning, det är kaos här. Men jag ska bara lämna dig, jag har skjuts utanför. Vem är där då? Vem är i bilen? Ja, men gud, jag trodde det var en kille. Tack hjärtat. Jag fick ett bud. Det var Agnes som sov här för någon helg sedan. Och sen så lånade hon en hoodie av mig. Oj, men gud vad kul, kolla. Det är liksom, jag har fått med en sån hammare. Och ska jag slå sönder den där? I'm so excited and I just can't hide it, lol. Påskharen och ägg är en symbol för fruktsamhet och förknippas med påsken för att fira livets blå. Hur gör man? Varför är jag rädd typ? Okej, vänta. 1, 2. Hallå? Nej men gud. Fan vad sjukt. Är det här ens något jag kan äta? Oj, det var det. Oj, det trodde jag inte. Daily face cream. Lip liner. Mascara och en till lip liner. Alltså jag är så jävla sugen på rödvin. Jag har ingen vin hemma. Ja, god choklad ändå. Vad är det för något? Alltså vi stannade ju förbi på korvbyrån. Det är en vän till mig som har det. Så jävla god korv. Så därför tänkte jag, vi åker dit och lyfter. Gud, jag har så jävla mycket jag skulle vilja fixa innan jag åker. Tiden räcker inte till. Och så började jag liksom snacka om att jag ska ta ett glas. Man bara... Nej, det ska du inte. Jag fick hem ett bud från Lidl. Då fick jag sån här. Alltså, sån här ägg. Alltså, jag har aldrig sett något liknande. Alltså, det är liksom... Först trodde jag det var godisägg, men det är liksom... Vaktelägg. Vad är det? Och så fick jag en massa macarons. Jag har ätit de flesta. Det här är inte riktigt min grej. Nu måste jag fortsätta jobba.